bästa eller andra syskonmatchningen. Ska vi se hur man ser. Här står det Freja i guldtext. Och så har vi en där det står Vidar på. Visst är de fina? Svarta med ett kryss på. De är jättegulliga. Jag ska lägga upp dem på bloggen sen och länka till företaget, tänkte jag. Den här fick jag från det företaget, jättegulligt nu. Sen så beställde jag lite annat till Freja. Jag tycker det är ganska kul att kunna tyska om att ska lika i alla fall. Nu ska vi öppna paketet här. Jag ska ta som kokas. Det har blivit några stycken plagg till mig nu de sista två veckorna. För jag har inte beställt någonting till mig. Sen till... Jag är gravid, men nu är jag tillbaka till min vanliga vikt igen, så nu ska jag beställa. Och så riskerar jag att, så att jag inte riskerar att det inte passar så. Den här jackan som jag gillar jag jättemycket. Jag hoppas att den passar. Jag tror faktiskt att jag tror 34. Så här. Ska vi visa. Ser ni? Jäkla snygg. Jacka i så här mocka imitation med gulddetaljer på. Hur snygg var den inte? Och den vägde faktiskt ganska mycket, kände jag. Så att det är alltid bra. Nu ska vi se. Jäklar vad den var tajt. Den passar inte. Jag kan inte röra mina armar. Så här var den. Den knäpper. Så den är snygg. Vi kan se. Vi kan se. Så blir det bättre. Supersnygg. Skulle ta lite så. Den var alldeles för liten. Kolla, jag kan inte ens röra armarna. Tyvärr är många av hans kläder så på mig att jag kan inte ha den överhuvudtaget för att det är helt fel passform. Men jag får helt enkelt beställa en 36a upp och så att den passar bättre. För det var nedsänkt nu också. Då passar jag alltid på. Jag har en reafyndare nummer ett. Vad synd, jag gillar den jättemycket, den jackan. Vad tycker du om jackan, Freja? Var det fin färg på den? Den som var så mjuk. Nej, den var så mjuk och gossig. Men den är... Den var alldeles för tajt. Den är svart. Vad sa du? Den är svart. Mm, lite nu. Alltså jättesmått. Vad säger jag? Nej, den passar. Tror jag, eller? Vi får se. Fast den var ju faktiskt tjusig. Jag vet inte om jag vill ha en storlek större. Oj, jättefint. Den passar ju, men jag vet inte om jag vill ha en storlek större. Jag ska på. Vänta. Den maten är snart färdig. Se här. Om ni ser färgen. Så här. Så lite gammal rosa, så lite ullig på, typ så. Men kolla armarna. Den på bilden var den lite kortare, men jag vill ha en storlek större i den också. Jag kan ha en tjock tröja under till våren så man kan börja den tidigare. Gud vad tråkigt. Men jag måste ha 36. De var så stora tycker jag vissa saker på H&M, så jag har haft 34 den här gången. Men ja, ni ser. Den är jättefin, men får bli en storlek upp helt enkelt. Nu blir det mat, super. Så, nu är vi i full gång med att städa avvåningen. Jag försöker dela upp det på 2 dagar. Putta till de fönstren. Det händer inte varje dag. Vad sa du? Sjuk i din säng. Är du sjuk i din säng? Mm. Nej. Här är då tanken att vi ska göra om lite nu när Freja fyller 3 år. Här ska du upp en ribbstol har jag tänkt. Den ska till Vidas rum. Han har ju ett minirum. Men han ska få ha en byrå med en hylla över det tänkt. Så den ska bort. Både stolar. En matta ska in hit. En rund matta hade vi tänkt. Och där har vi haft ett slags skynke där. Över hela. Så alltså, nu ska vi se in nu. Det ser ut så här. Jag fick inte tapetsera om för Freja här. Vad säger du, Freja? Kan inte lukta. Kan inte lukta? Varför inte det? För
Jag är sjuk för jag hostar så mycket. Okej. Okej. Här är en bild på en liten Freja när hon är född. Titta. Så nu så ska jag ge mig på toaletten. Lilla Amanda är också lite förkyld ju. Här är vårt badrum som jag älskar. Ljust och fräscht. Så nu är det grumme grönsåpa som gäller på det här badrummet så det blir rent. Jag är en robot. Jag är Frejas mamma. Var är Freja? Jag är en robot. Kan du prata med mig? Vem är du? Vem är du? Var är din lille bror? Hej då, nu går jag. Är det läskigt? Hej, hoppas du gillade klippet och att du kikar in snart igen. Glöm inte att kommentera här nere. Tumma upp om du gillar klippet. Och prenumerera på min kanal så att du inte missar nästa klipp. Hoppas vi ses snart igen. Hej då!